Hjertelig velkommen alle sammen. Hyggelig å se dere. Godt å se at alle har kommet trygt fram på grunn av, på tross av min strø greier ned over bakken her. Hva jeg skulle si for noe? Jo, vi jo siste dagen I januar, men vi velger å si godt nytt år. Så tror jeg. Vi har egentlig litt av hvert å få takke Per-Erik for. Ikke for at han gikk ut så mange plater, men for han har gitt ut mange gode låter. Og så kan vi takke han, fordi at det var Per-Erik som var den første artisten som spilte her live. Og I den forbindelse så det han vi kanskje skal takke aller mest, Mr. Skjærgårdsgospel, selveste, Morten Skjærestad. For det var Morten som ringte meg en gang, det var faktisk I august I 2014. Og så sier Morten at du kjenner mye folk, det et sted Per-Erik kan gjøre en konsert I Notodden? Kanskje I stua til noen eller et eller annet? Og så sier jeg at ja, hvis Per-Erik kan spille I stue, så kan han spille på låven vår. Og sånn ble det. Fredag 5. September I 2014. Jeg husker de dagene før det, og vi drev og satt opp stoler. Jeg måtte klype meg litt I armen. Altså selveste Per-Erik Hallin, liksom. Jeg husker godt en dag I Platebladet I 1982. Postmann Andersen kom ned, og kom med pakke. Jeg åpna den, og der var den. Jeg satt den på platespilleren, og ut kom tone fra Let It Out. Og jeg var solgt, rett og slett. Så gikk det 3 år til, og så kom Morgenluft. Men nå har det gått 33 år. Derfor så var det litt stas at jeg hentet Per-Erik på Nordagutte stasjon I går. Vi kjørte ned på Bok og Blueshuset og inn I Juke Joint Studio. Og vi fikk en bak et piano, og vi fikk en bak et volisser. Og han satt der og gjorde fantastiske flotte ting med nye fantastiske låter. Og ikke nok om det. Det miksepulten som ligger I Juke Joint Studio, den var I Stax Studio I USA. I 1973 så spilte Per-Erik Hallin volisser og piano med Elvis der. Så det var mye historie ut og gikk der I går. Kvelden I kveld, den streamer jo live. Og vi gjør som vi pleier å gjøre, vi har en pause I midten med litt kaffe og kaker og småprat. Og så kommer Per-Erik tilbake og gjør en set nummer 2. Og så må vi takke Eirik og Roger, som sørger for at dette fungerer. Så en stor applaus til deg, og så vi som verdens beste publikum, hjertelig velkommen, Per-Erik Hallin. Takk. Så gøy å komme tilbake hit. Jeg gleder meg veldig. Og det så mye lys, jeg ser ikke riktig alle, men jo, nå ser jeg. ja, veldig gøy. Og det var veldig gøy I studion der I går. Så jeg sjøng en gammel mikrofon som visst Otis Redding hadde sjungit I en gång. Det var det liksom lite overkligt, ja. I alla fall så jag tänkte begynna med något nytt. Så jag tänkte jag tar min senaste låt helt enkelt. Den är så ny så jag hoppas att den är tillräckligt klar för att det ska gå bra detta här. Och den heter Even More. Där med sladdarna här skulle man egentligen haft en annan lösning på men det kanske går. Ja, det går nog. I just want to say to some people listening over the internet that
the language I'm speaking is a little different mixture of Norwegian and Swedish, I think. Okay. We all want to be accepted and never be neglected. A love that's unconditional is what we're longing for. There are sisters, there are brothers who may love you more than others, but there's only one who'll always love you more. Even more. Even more. There is so much love he has in store. Even more. So much more. There is so much love in store. He's the one that was rejected, but unlike what you expected, he wants to take you back again, never more to be apart. How much easier is living when you know you are forgiven, and they'll never turn away a broken heart. Even more, even more, there is so much grace he has in store. Even more, so much more, there is so much grace in store. Ain't it good to know you always have a friend, a love relation that will never end. If your day is filled with worries and you seem to lack the courage, when burdens make you feel oppressed, he will put your mind at rest. How his peace relieves your tension is beyond all comprehension, and all things will work together for the best. Even more, even more, there is so much peace he has in store. Even more, so much more, there is so much peace in store. Ain't it good to know there's always more in store, more than you have ever known before. Heavenly riches to explore. You are always in for more. In a world that's full of madness, where we all are facing sadness, there's one who wants to wipe away the teardrops from your eyes. There will always be an after, when he'll fill your mouth with laughter, and his precious joy will take you by surprise. Even more, even more, there is so much joy he has in store. Even more, so much more, there is so much joy in store. There is so much joy in store. There is so much peace and love in store. There is so much joy in store. There is so much love in store. Den så ny så jag vet inte hurdan den slutar riktigt, men there is so much more. They're always in for more. Ja. Tack. Tack, tack.
Det är så kul att få vara i Norge. Alltså jag menar det verkligen. Det kommer från hjärtat. Det är inte bara något jag säger för man ska vara liksom hövlig eller vad det heter på norsk, men det är och jag tror förra året hade jag faktiskt mer spelningar i Norge än i Sverige. Och så här långt i år så är det 20-0 till Norge tror jag. Och det är Morten där jag väldigt, han gör ett så fantastiskt fint jobb. Så jag är väldigt tacknämlig och det menar jag verkligen. Vad heter det? Du nämnde där om var det Let It Out du nämnde om, ja? Ja. Ja, just det. Ja, jag tänkte jag kan ju ta den. Let It Out, det var den den var inspirerad utav min första kontakt med gospel och det var Mahalia Jackson och hennes pianist Mildred Falls och en låt som hette Didn't Rain. Didn't it rain till I rain on my Lord? Didn't it rain my Lord? Didn't it rain? Didn't it rain? Ja, och det gick i den stilen ungefär. Jag har prövt att kopiera den i 50 år utan att helt lyckas. Men jag likar den väldigt mycket. Så det var faktiskt den som inspirerade till denna sången som heter Let It Out. You wouldn't hide a candle in a bushel. You would not hide a candle in a bushel. You wouldn't hide a candle in a bushel, 'cause the oxygen is crucial for the light to be inside. You wouldn't hang a painting in a closet. You would not hang a painting in a closet. You wouldn't hang a painting in a closet. You wouldn't hang it in there because it can't be seen. You know what I mean? I don't have no doubt. I found the key to life and I discovered what it's all about. Got a wonderful feeling inside me all the way from Saturday to Friday. And I know I got to let it out. You wouldn't build a tower in a valley. You would not build a tower in a valley. You wouldn't build a tower in a valley if it's planned professionally with some skill. You try to build it on a hill. Yes, you will. And I just don't have no doubt. I found the key to life and I discovered what it's all about. I got a wonderful feeling inside me all the way from Saturday to Friday. And I know I got to let it out. Now even if you tried, you couldn't keep it quiet. Even if you tried, you couldn't keep it quiet. Even if you tried, you couldn't keep it quiet. I would sooner start a riot than put it on the shelf and keep it to myself. Oh, because I just don't have no doubt. I found the key to life and I've discovered what it's all about. I got a wonderful feeling inside me all the way from Saturday to Friday. And I know I got to let it out. I got a wonderful
Wonderful. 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 Wonderful feeling. A wonderful feeling. Wonderful feeling. Wonderful feeling. Wonderful feeling. Wonderful feeling. Got a wonderful feeling inside me all the way from Saturday to Friday. And I know, I got to let it out. Piano, och detta är digital piano med lite olika ljud och så. Ja, vad ska jag ta på det? Kanske jag kan ta. Jag har ju med mig en norsk keyboard. Nej, den är väl lagad någon annanstans för det står hånet på den, men jag fick den i gave i Norge, så det är ja, och den fungerar alltid även om det strömmar brott, så fungerar den. Den går på luft. Så kanske man kan ta något som där den kan vara med. Jag har lagat en liten sång som heter, som handlar om min bästa kompis när jag var liten. Ska vi se vad det här. Så. Han hette Palle och vi hade väldigt mycket leker och grejer tillsammans, så jag skrev en ganska nostalgisk sång. Och när jag skrev den, och så som den först var på svensk då, så hade jag en avslutning som var så här. Och då får ni tänka på svensk. Vad vi hade roligt, alltså göj betyder det då. Vad vi hade roligt då, min vän. Men den tiden kommer aldrig mer igen. Och så tyckte jag, ja det var ju, det blev lite flott. Och jag tyckte det ett tag, några år sådär. Och jag sjöng det också. Och så satt jag på ett tåg en gång. Och så plötsligt kom tanken i huvudet mitt. Skulle Gud si det? Jag ska veta att det hade det bra då, men det blir aldrig mer så. Jag tänkte, det skulle han inte se. Så jag tänkte, jag må skriva om den. Så att jag gjorde faktiskt det. Och det blev som en ny avslutning, men jag blev så inspirerad, så det blev liksom en avslutning. Ännu en liten bit till, det blev en avslutning till. Och sen var jag inspirerad till en tredje avslutning, så det blev, den, ja. Den blev faktiskt bättre, jag syns det. Tänk tillbaka på den tid som var. Tänk tillbaka på den tid som var. Är allting borta nu när vi möttes för så länge sen? Och vi har gått iväg och varsitt håll. Visst kan man sakna det,
som en gång var. Men då kommer det nya slutet. Har jag lika den nästa år? Jag tror på den. Men tänk om vi har detta tiden kvar. För Gud som en gång sa sitt liv, han skriver våra liv. Boken rymmer ännu många dagar. Så varför sörja tider som har flytt? Om vi får bli som barn igen på kämpa för att nå fram, så gick vi ju över ett stort fält utanför Stockholm i motvind och snö. Men i fantasins världen så var vi öknens kurirer i Sahara öken, som gick från ena ända till den andra för att vi lämna en viktig meddelande där. Ja, det är vinter faktiskt, men snart är det vår, och på våren så synger fuglar, och där synger, ja, de synger faktiskt innan det ljusnar till och med. Och det är flott att uppleva. Så man går upp väldigt tidigt en morgon och det fortfarande är mörkt, så synger, vad heter det på norsk, svarttrost och måltrost. De kan synge innan gryningen har kommit, för de känner liksom att ja, den är på gång. Så det är flott, och det är temat i en sång som jag har, som heter Fågelsång helt enkelt. Så ja, jag kanske kan ta den också. Så har vi, jag har ju en liten gästartist med mig här. Som, ja, välkommen. Så. Han har känt inom sig
vad som kommer sig. Nu finns det ingenting som kan hindra den. Och jag vet att mycket snart så kommer morgonen. Då är det din tur. Sorgsna människor som natten tynger mig. Och sången handlar om en morgon där ingen gråter mer. Den har toner friska som dagen på marken. Och jag vet att i sången han sjunger går en hemlighet. För där bortom tid och rum så finns en en ny låt. Jag har ju gjort för länge sedan en sång som heter Gospel Train. Men jag har gjort en ny tåglåt faktiskt som heter Ain't No Way To Stop This Train. Så jag ska se om jag kan finna på en lite spännande basljud. Unnskyld, det tar lite tid att finna på. Vänta, nu ska vi se. Här har vi något. Och så har vi det. Och så. Ja, lite spännande. Ska vi se. Här har vi det. Var lite fel, men tar det en gång till. Men det ska föreställa att vi har någon på bas. You better grab your seat right away. We're gonna leave time and move. This train will keep on moving. We'll run through mountains, cross the plains. There ain't no way to stop this train. Hey, look out the window and see the views. I gotta preach to all creation the good news. The enemy is vicious, but you can rest assured it's about to lose. His efforts are in vain. There ain't no way to stop this train. This train is meant for glory. The message is profound. These steps are truly built on solid ground. Down. It makes you want to share what you have found.
timmar solo tror jag. Sometimes a journey will get rough, but the good Lord, baby, will always be enough. If avalanches of wildfires hit a system with us, we won't give up when things get tough. There may be thunderstorm and rain, but there ain't no way to stop this train. To stop this train så kan man ju inte ha ett slut utan den må ju bli fade out. Det är enaste måten man kan sluta denna sång på. Så då prövar vi med det. Ain't no way to stop this train. Ain't no way to stop this train. Så spilte jeg inn en sang I studion der. Det var jo gøy. Øyvind nevnte om det, om på gamle Stax-greier. Det var litt uverkelig nesten. Altså, man kommer til Stax Studio jeg har jo Notodden, Tennessee. Det litt uverkelig, men det var fantastisk. Jeg tenkte jeg kunne ta en av de sangene som jeg tok I går. Fordi jeg spilte ikke på den, men jeg var med når den ble spilt inn I Stax Studio, men vi var to keyboardister på med Elvis, så det var en andre som heter, nå står det stille I huvudet mitt, men jeg kommer noe på det, men han spilte veldig bra I alle fall. Han spilte elektrisk piano på den låten, og jeg likte den veldig mye, det var en som heter Loving Arms. Och det var en väldigt flott låt som låg lite mellan country och lite soul på något vis det var. Jag likte den väldigt mycket. Så många år, ja, alltså efterpå så satt jag och spilte på den. Och då blev jag faktiskt inspirerad till den här sången. Så det var för en som Elvis har spelat in och jag var ju till och med där och lyssnade när det hände. Men då kan jag bara nämna att den här Ain't No Way To Stop This Train var faktiskt också inspirerad av en Elvis-låt. För jag spilte och så... på det min favorit när jag var liten. Och det var Jailhouse Rock. Tyckte jag var den allra bästa. Jag visste ju ingenting vad han sjöng. Men jag gjorde förresten egna rocklåtar också. Så att jag, och då gjorde jag på fantasi engelsk. Så att jag hade ingen bra titel så jag satte nummer på dem. Och så var jag med I en sån här guttekor och så fort det var paus så sa han, kan du ta nummer 19? Ja, okej. Okay. Och så var jag med så där. Man bara gör som lyd. Och så det var en dame som hade, och där husker ikke jeg på, men det ska vara sant alltså att hon hade spurt mig en gång, men förstår du vad du synger? Och då sa, nej, men det gör ikke de alla rocksångarna heller. Då ska vi se här. Jag skruva lite igen här. Så. I heard living here was easy. Han hette förresten David Briggs. Nu kom jag på det. I
I heard living here was easy, but I may not pass the test. I think of childhood heroes who bravely headed west. I tried so hard to make it, but tell me where my future dwells. 'Cause still my heart is saying that my home is somewhere else. Can I be forever young? Now it seems I'm growing old. And while the southern winds are hot, sometimes I feel so cold. Where is the key to freedom? Now I'm locked inside a cage. Can you help me with my story? Can you help me turn the page? And take me home to the place where I belong. Where the flowers bloom and the robin sings his song. Let me feel that gentle breeze, put my troubled mind at ease. Help me find the trail that takes me home. One day I faced a canyon that no one could defy. There was an endless beauty way on the other side. I stood there with my sorrow, but then I saw a wondrous way. And I dreamed that I got over at the early break of day. And I was home in the place where I belong, where the flowers bloom and the robin sings his song. I could feel that gentle breeze, put my troubled mind at ease. I knew I'd found the way to take me home. I want to live to see a new horizon. Let me live like an eagle in the sky, 'cause I long to spread my wings and learn to fly. So take me home to the place where I belong, where the flowers bloom on the mountain slopes and the robin sings his song. Let me feel that gentle breeze, put my troubled mind at ease. Help me find the way. I'm longing for the day. Help me find the way to take me home. Tack.
kanske kunde jag ta en låt som jag som var med på den inspelningen i Stax där jag själv spelade. Visst är det okej? Okay? Det var en countrylåt som jag liker den väldigt mycket. Jag ska säga det är en gospellåt men i country stil skulle jag vilja säga. Skriven av en som heter ja, nu har vi det med namn igen. Det var en kovän till mig som sa att andra har så väldigt svårt för namn. Jag kan många namn. Nils och Claes och Per. Men jag vet inte vem som har dem. Men, i vart fall så... Ja. Det kommer. Larry Gatlin heter han, som har skrivit låten. Och den heter Help Me. Ja, det är flott. Om ni tänker Elvis, han var väldigt känd och väldigt uppsatt på en piedestal. Men inför Gud är vi alla lika. Och det följde han också någonstans. Han älskade gospel och synge. Många gånger privat så var vi runt i piano och vi sjöng. Och han älskade bara att stå och vara en i stämma. En sjunga en stämma, en i gängen. Och så synger man där somebody bigger than you and I. Och jag tror det blev som en tillflyktsort. En refuge på något sätt för han. Men han älskade gospelmusiken. Och den här sången, det är också den bilden på där vi befinner oss inför Gud. Den heter Help Me. Och där är vi kanske alla någonstans. Eller hela tiden kanske. Ska vi se. Lord, help me walk another mile, just one more mile. I'm tired of walking all alone. Lord, help me smile another smile, just one more smile. You know I just can't make it on my own. Never thought I needed help before. I thought that I could get by myself. But now I know I just can't take it anymore. With a humble heart and bended knee, I'm begging you please help me. Come down from your golden throne to me, to lonely me. I need to feel the touch of your tender hand. Remove the chains of darkness. Let me see, Lord, let me see just where I fit in to your master plan. Never thought I needed help before. I thought that I could get by myself. But now I know I just can't take it anymore. With a humble heart and bended knee, I'm begging you please help me. With a humble heart and bending knee, I'm begging you, please help me. Nå, tack. Nå, när vi är inne på gospel, så kanske vi kunde synga något samman. Ja, jag tänker på den här Peace in the Valley. Är det någon som ni kunde synga lite på? Ja. Vi provar. Den tyckte ju Elvis mycket om också. Han var ju med i Ed Sullivan Show på 50-talet. Och då ville de att han bara skulle synga rock. Och då sa han, nej men jag skulle vilja ha en gospellåt med som heter Peace in the Valley. Och då så sa han, ja vi syns inte du skulle göra det. Du är ju känd som rockartist och det är bättre att du tar det. Men då kom han med argumentationen som de icke kunde stå emot. För han sa det, jag har lovat min mamma att synga den här sången. Och så blev det.
Well, I'm tired and so weary, but I must go on till the Lord comes and calls me away. Well, the morning so bright, and the lamp is my light, while the night is as dark as the sea. No, Allah, there will be peace in the valley for me. Someday there will be peace in the valley for me. Oh Lord, I pray there will be no more sadness, no sorrow, no sorrow, no more trouble, no trouble. Will I see there will be peace in the valley for me? Well, the bear will be so gentle, and the wolf shall be tamed, and the lion will lay down by the lamb, and the beast of the wild will be led by a child, and I'll be free. Freed from this creature that I am. Everybody, there will be peace in the valley for me. Someday there will be peace in the valley for me. Oh Lord, I pray there will be no more sadness, no sorrow, no trouble, no trouble. Will I see there will be peace in the valley for me? There will be peace in the valley for me. Someday there will be peace in the valley for me. Oh Lord, I pray, and I believe there will be no more sadness, no more sorrow, no more trouble. Will I see there will be peace in the valley? There will be peace in the valley. There will be peace in the valley for you and for me. Oh yes. Look. Pausen, men kanske jag hinner, kan jag hinna med två låtar till? Och så tar vi lite kaffe och så... Ja, kvällen är lång. Jag ska bara nämna, det är första gången i hela mitt liv som jag är med på en sån här... vad heter den nu då? Jag vet inte vad det heter. Alltså gå livestream på Facebook. It's never happened before. So, that's a thrill. Nå, jag tänkte ta två sånger som är så nya så jag tror inte att Morten här till exempel kan ha hört dem, för de har kommit till, ja kanske, ja jag vet, men jag tror jag tar en, jag har en countrylåt faktiskt som jag har lagat, och den fortäller en historia som är väldigt flott, och det kan jag säga utan att jag skryter, för det har jag inte funnit på den historien själv, jag har bara hört den, så det ska ha hänt i verkligheten.
det var en dame som var missionär ifrån New York ifrån Amerika I Afrika och det var på den tiden man åkte båt och man flög inte så lätt så, och de var ofta borta väldigt många år och sen så och detta här jag ska inte se allt I förväg utan jag hoppas att ni uppfattar berättelsen men det är en mycket vacker berättelse faktiskt så det och jag vaknade en dag och då var det en då fanns bara melodin I huvudet mitt. Jag hade drömt att någon annan sjöng den och då blir man ju lite nervös på den måten när man tänker att det är något som man har hört och så liksom men ja det är inte sån och det som var lite rörande jag hade inte texten då i drömmen men det var en god vän till mig som faktiskt har tappat stämman som sjöng den I drömmen det ja, jag hoppas det var profetisk I förhåll till han alltså men I vart fall så heter låten The Return She was finally returning with a handkerchief at hand. From the deck, she viewed the giant skyline and the Statue of Liberty. Very different reception.
and everyone to see. Det handlar ju. Den blickar mot himlen. Och för 2 år sedan, så lite drygt, så gick min mamma hem till himlen. Hon fick ett långt liv. Hon blev nästan 96 år gammal. Och så när på slutet där så var jag och min bror och satt hos henne. Och det blev sån, det visste man ju inte i förväg, men att det var jag som blev sittande på slutet där. Men man visste ju inte när slutet skulle komma riktigt. Men jag sjöng lite för henne och bad lite och så tackade jag henne för allt och talade om att vi älskar henne. Och så tänkte jag, ja men jag synger det och jag har, vad kan jag? Ja men jag kan be Fader vår, tänkte jag. Så jag var Fader vår som är i, ja, och så hela. Så kom jag till slutet till Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Sista andetaget. Så det var amen i hela hennes liv. Och då satt jag där och var också förundrad över det. Och så sa jag något som jag visste, jag får inget svar. Hon nickade här. Sommarfuglen har flugit och det är bara den här, vad säger man, som är kvar som ligger här. Men ändå så, det var nämligen så att hon var blind de sista åren. Ja, sista året i vart fall. Och det var som jag bara sa så här, vad ser du nu? Men jag fick ju ingen något svar, men man kan ju bara fantisera. Och jag kände en, det kan man också säga om de som har svag hörsel. Om någon sån skulle dö så kan man säga, vad hör du nu? Alltså, jag kände en kille som hade så pass dålig hörsel så han svårt att vara på sådana konserter som och lyssna på det måten som vi gör på musik. Och han dog när han var bara 17 år gammal. Men några minuter innan så fick jag höra vad han hade sagt. För då sa han, jag hör musiken. Nu kommer jag Jesus. Så det är nog vidunderligt vackert detta med hopp om evigheten och så. Och jag tänkte, jag blev lite rört, men det är som det är. Jag skulle gärna ta den sången. De sista åren som min mamma levde så spurt jag henne om vi var vid pian. Så sa, ska jag sjunga någonting mamma? Så hon tyst en stund så sa hon, sommaren är här. Och det var en sång som heter så. Och så nästa gång så, mamma, ska jag sjunga någon sång tycker du? Sommaren är här, sa hon. Och så var enaste gång så önskade hon den sången. Och den sången, precis som hon gjorde och som vi får göra också, utar ju i himlen. Så jag kanske kan ta den och sen tar vi vår lilla paus. Okej? Okay. Ska vi se om jag finner på något. Kanske med någon som du håller kär.
nu behöver ingen tveka att sommaren är här. På bryggan ser man någon meda, det glittrar på öppen fjärd, och alla klippor som blev heta vi finner på. Seglen får vila där. Ja, nu behöver ingen leta, för sommaren är här. Ängens prakt och havets vimmel, ja, allt har vi människor fått från skaparen av jord. Såg att det var något. Visst är det skönt att få leva här, men om någon dag på ett ungefär, ja då min vän kan vi få möta en evig sommar där. Skulle föra något mer som man inte hade hört, och så glömde jag det, men jag kanske kan ta det akkurat nu. Ja, tack. Det är en visa om våren, har du hört den? Vi får se när du... Ja, det finns ju många visor om våren, men du kanske inte har hört akkurat denne. Okej. Okay. Det mesta av den här texten kom till i Norge, så det var lite speciellt. Jag sjunger en sång om våren och glömmer all kyla och höst och vresiga vinterstormar får vika och sänka sin röst. Jag sjunger om svalor som flyger under en himmelblå, små sippor som uppmuntrar jorden när skapelsen står på tå. Jag sjunger en liten visa om hoppet som alltid består, om blommande häng, om sol efter regn och kärlek som ej förgår. Det är tid att få torka tåren och fyllas av mod i sitt bröst, för alla med sorgsna hjärtan. Här är en visa till tröst. När trastarna sjunger i lunden, då blåser en ljummen vind. Den viskar en dröm i mitt öra och smeker så lätt min kind. Jag sjunger min lilla visa, så enkel men ändå så stark, att en dag till slut får vi träda.
reda ut och vandra på nyfödd mark. Hade du hört den, Morten? Nej. Nej, jag tänkte det. Ja, jag tänkte så här att i den här avdelningen så kan vi ta lite mer att jag spör om det är någon som önskar något och så får vi se vad som händer. Vi får se vad som sker. Jag har ju varit på Västland också så jag har ju lite... Vad som sker? Eller vad säger de där? Jag älskar ju norska dialekter också men... Och bergensk, det är flott, syns jag. Ja, jag kan inte förstå varför inte alla snackar på denna måten. Och så kommer man till Stavanger, då är det äg och ische, men det går liksom upp och ner. Klar, kan du göra det? Jag är klar nog det. Så, ja. Ja. Det är väldigt charmerande faktiskt. Ja, det är det. Okej, jag spör om det är någon som önskar någonting, får vi se. Ja, du kan bara rop det ut. You put another song in my heart. Ja, gärna det. Det går väldigt bra. Kanske kunde ta den. Det var med en liten Fender Rhodes. Det var både piano och Fender Rhodes när jag gjorde platen faktiskt. Och sen är det på bass var det en sån här, det här är lite nörd, musiknörd grej, men det är inte någon som har hört att det inte var en elbass, men det var faktiskt inte det. Det var något som heter elflygel som jag filtrerade och det är ju strängar i så det blir väldigt likt bas. Nu ska vi se. Jag får flytta på den. Ni kan gärna synga med lite stämmer och sånt. Eller hur? Det vore ju väldigt flott. But it was mostly in minor, songs about sorrow that made me cry. But everything changed from the moment I met you. You gave me wings to fly. Stämmer. Long from the start, and now it's number one on my chart. And every time I sing it with you, and every time I sing it with you, the melody appears to be new. I sing a different song nowadays. I sing a different song nowadays. With every little sentence. A song of joy and of love that has changed my ways. I think I know at least one listening in on the internet who speaks German. So, diese Lied, also mein Deutsch ist nicht so gut, aber es ist, was sagt man? Übersetzt into, vad säger man? Ja, i alla fall. It's translated into German by a guy called Christoph Zehentner, tror jag. Och då tar vi lite grann på tysk. Dies Lied ist ein Kunstwerk von dem Meister vollendet. Du bringst es mir bei, dass ich mitsingen kann. Wenn ich im Eifer den Ton mal verfehle, dann störst du dich nicht daran. Men på engelsk då, tillsammans då. You put another song in my heart. It makes me long from the start. And now it's number one.
different song nowadays. Sing a different song nowadays. With every little sentence rephrased. A song descended from above. A song of joy and of love. It's a song of praise. Ja, flott. Ja, jeg spør deg igjen. Er det noen som... Forlåt? What a world it would be. Ok, ja. Den skrev jeg på engelsk først, og så oversatte jeg den til svensk. Og så den blitt oversatt til norsk også, ut av en som heter Vidar Kristensen. Og så den synget inn på norsk ut av Oslo Soul Children, faktisk. Det veldig gøy. Så jeg kanskje kan blande språken litt, om det ok? Nå har vi en sladd her som kommer klemt, det ikke så bra. Så, nu. Ja. Prova. Oj då, nej det var inte det. Ja, vi kör så. Eller här förresten. Där tar vi. Nej, det gör vi inte. Vi tar här. Nej, nej. Vi tar här. Känns det som att kyla smälter ner. Är varje vänligt ord som talas på vår jord ett frö som gror. Jag ser i min fantasi vilken värld det ska.
ett hopp som bor djupt inom mig. Att en gång har allting ändrat sig. Allt hat och våld som fanns av kärlek övervanns. Någon gång, någonstans. En värld är alltid harmoni. Vilken värld det ska bli. För många är det känt att lyse vant. En sten som välte fick betyd. Hela världen blir ny. Oh, oh, oh. En sten som välte fick betyd. Hela världen blir ny. Tack, klopp. Tack. Jag får si det med steinen där, det hade jag inte i minne, det är Vidars bidrag. Jag syns det är väldigt flott. Alltså, stora steiner stänger vägen nu och så på slutet en sten som välte. Och jag trodde först, ja men han mente det stenen som var innan i texten, att den välte, tänkte jag. Och så tog det liksom en stund innan, nej men nej, nej, han menar ju steinen vid Jesu grav naturligtvis. Och sen det var så starkt, som flott bild. Väldigt, väldigt fint. Okej, okay, jag fortsätter att spela. Får se. Vad som sker. Ja, va? Nej, ja. Nej. Forgiven, ja. Okej. Okay. Ja. Då tror jag det blir vanlig piano faktiskt, ja. I was lost, I had nowhere to go. Where to turn to, I just did not know. I was shipwrecked, no harbor in sight. On in an endless night. But as I look beyond the horizon, I discover the sun that was rising. He reached down from the sky and embraced me with his love. Yeah, like a little gospel chord. It is high, and the highest mountain, and the highest mountain, fresher, fresher than a sparkling fountain, deeper than the deepest sea. Happened to me. I can hardly keep this feeling inside, 'cause I feel like a newborn child, and all the things that used to hurt me, they are. Oh,
he's done for me by his love I've been set free. It is wide, and the widest river. Spilt in en plate I Rättvik med Carola. Och den sången kom faktiskt till I Rättvik. Det var lite speciellt. Ja, jag prövar att spöra igen. Morgonluft sa en jag. Ja men du, den tar jag så gärna. Den var faktiskt med I Melodi Grand Prix uttagningen I Sverige 1985. Den kom inte till final sen men det var bara så helt fantastiskt att få vara med där med en sån sång och med en sån text för den handlar om en andlig vår kan man säga över ja, det är ju Sverige men jag tänker Norge och är med och det ser jag inte bara för att vara för att jag är här nu men jag har verkligen tänkt det alltså att jag tror det kan vara hela Skandinavia och ja det är det den handlar om. Och jag tror jag tar den vid pianot också. Det är väldigt många som älskar gospelmusik. Och gospelmusik är ju inte bara en musikform, men den är så speciell för det finns ju ett budskap också. Så att vi bor i länder med kors på flaggan, men väldigt många vi är ganska sekulariserade, kanske ännu mer I Sverige än I Norge, så många tänker mer på svenska flaggan, den är gul och blå än att det är ett kors. Och vad det där korset kanske berättar och så. Så det här är som en dröm att många människor upptäcker korset och vem det handlar om. Och så är det som en andlig, ja, en andlig vår helt enkelt. Och ni får gärna sjunga med också. När vi kommer till korpartiet då är det, ja visst får du sjunga med I vår kör, är det då på svensk. Här är ingen enda utanför. Och sen så har jag vilket ös. Där på norsk där jag öser vann och det ser vi på svensk också men ös är också ett musikaliskt uttryck I Sverige så det liksom är dubbelt när det är riktigt liksom full fart då säger man vilket ös säger man men det gör ni inte då vi var nej okej okay. Häromdagen hade jag en märklig dröm. Genom staden ringlade en
en ständig ström av människor som var på väg och gick med raska steg. De vandrar framåt fast en gatan den var trång. Långt där borta hördes det en mäktig sång. Så gick man fram och frågade, vad är det som är på gång? Jo, om du lyfter upp din blick bort mot kullen mitt i byn, ser du ett gammalt torn som alltid sträckt sig emot skyn. Där har varit torrt och tomt i många år, men nu har någonting hänt. Ja, det är evigt redan vår. Jag tog och rusade dit och mot mig strömmade en djup musik. Där var en salig blandning av människor. Där fanns en rockgrupp och blåset ifrån frälsets sjunde kor. Jag såg en punkfrisyr och tanter med knutar i sitt hår. Och alla klämde i för fosterland och kungars kung. Och taket lyfte sig när både gammal och sjöng med. Jag hade aldrig hört det slike förr. Det var det vackraste som rört mitt hjärtas dörr. Hela stället gunga så jag fick lust att sjunga med. Säg, får jag sjunga med? Ja, du får ju sjunga med. Ja, för här är ingen enda. Här är ingen enda utanför. Äntligen har gospelmusiken bra. Godless, kom med och öss. Tala om i alla stugor, ropa ut på stadens torg. Ifrån Fredriksröset ända ner till Trelleborg. Säg att det som hänt är vad vi alla väntat på. Nu har vi kommit loss, så öppna varje vrå. Jag tror jag börjar vädra morgonluft. Här finns en glädje som trotsar allt förnuft. En mäktig vind som blåser stark och värmer frusen mark. En mäktig vind som blåser stark. Vi tar det lite stämmer. En mäktig vind som blåser stark. Okej, okay, vilken stämma ni vill. Mäktig vind som blåser stark. Ja visst. Och värmer frusen mark. Ja, tack. Jag sjöng den en gång faktiskt stående på Trerigsröset. Och det var en väldigt dyp upplevelse, för det var en bönesamling faktiskt. Och så, men då var ju någon från Norge med också. Jag tänkte, så jag sjöng när jag kom till, ifrån Treriksröset ner till Trelleborg. Och så tog jag med, så sjöng jag ifrån Nordkap ner till Lindesnäs också. Och det ska vi tro på. Ja. Okej. Okay. Jag tänkte ha ett par barn där. Ja. Har du gjort att ta Wish You? Ja, alltså jag tar något som, ja, alltså jag förstår tanken din, ja. Det är alltid samma sak med detta här, att man skyller alltid på några barn. Och så säger man, vi gör det för dem. Och sen så upptäcker man att det finns medelålders och pensionerade barn också. Ja. Men jag tror jag har ju faktiskt lagat lite Donald-stämma, ja, så det... Vi kan ta, vad ska man ta för en låt? Jag tror att jag tar Broder Jakob, sover du? Hvordan går den på norsk? Fader Jakob, sover du? Och sen, sover du? Ja. Är det att den kom så sent så att hans bror har blivit farbror när den kom till Norge? Nej, fader var det. Och sen då, och klockan den är, eller? Hörde du ej klockan? Ja, okej. Okay.
Jakob. Ja. Fröken Jakob, fröken Jakob. Sover du, sover du? Har du mycket klockan? Har du mycket klockan? Titta då, titta då. Tack. En gång skulle jag synge för barn i Polen och då tog jag Broder Jakob på polska och den går ganska lätt i början. Panie, janie, panie, janie. Ranovstan, kan du den? Ranovstan. Men sen, det är ju ganska lätt att synga som Donald Duck. Men sen fortsätter den så här. Schitzgesvorni bion. Schitzgesvorni bion. Ja, just det. Den är lite mera... Ja. Men i vart fall så... Vet ni, jag har brukt och så låta som Donald liksom. Det är ju, det, jag har ju dubbat lite film och så, men det mest göj med det är bara det att det, man kommer väldigt snabbt liksom i kontakt med barn. Och det är så göj. Och bara, ja. Så, men så när jag har gjort Donald, vet ni vad barnen liker mest? Ja, och jag vet inte varför, men det är bara när man låtsas att han ska sova. Det är det som är liksom mest... som blir mest respons, man tycker är mest göj. Och då brukar jag säga att jag kan gitarr på svenska för jag är jättetrött, jag måste sova. Jag är jättetrött. Jag måste sova. Och mat. Ja. Ja. Jag har glömt, jag spurte vad du hette, men så glömt jag. Vad var det du sa du hette? Maja var det, ja. Ja, just det. Maja. Börje. Okej, okay. Jag tror var det någon som jag hörde jag något därifrån eller? Nothing to fear. Ja, fear. Okej, okay. Ja men det, den tar jag gärna. Ja, det, då flyttar jag mig dit. Ja. Behind them, we can't.
nothing strong enough to come between the shepherd and the herd. Who is within ourselves, my friend, is stronger than we that is in power in this world. Lilla balladen tänkte jag ta något lite mer upptempo. Nej då. Nej, nu provar vi och får vi se vad som sker. Om jag spör igen om det är något som vi kör vidare på temat får vi se. Ja, jag har en. Ja. Better late than never. Den är en skicklig utfordring. För den bygger mycket på ett bas riff som kräver två händer om man ska. Och sen så kommer ett solo och då skulle man ha en tredje hand. Så att det är alltid lite spännande, men vi prövar. Jag får pröva. Ska vi se, då ska vi ha... Oh. Den här stolen är lite lustig. Ja. Då ska vi finna ett baslyd bara som är lite... Här kommer lite olika förslag på ljud här. Viola, nej, det verkar inte rätt, va? Jag tror det kommer för långt. Nej, ja, vi får se. Unnskyld. Det tar lite tid, men... Ja, det här är lite märkligt. Jo, men här slap bass nu. Fretless, ja, här har vi det. Jag tror jag gick åt fel håll faktiskt. Fingerslap, no flange bass. Ja, akustisk band, gitarr, harmonix och feedback, gitarr och distortion och överdriven. Och här har vi något, ja. Ja. Ibland kommer upp sådana som mandolin och allt möjligt sånt där, men det här har vi. Ja, just det. Där typ. Lite utav det också kanske. Ja. Jag ska bara erkänna att den här handen har blivit inspirerad av många pianister förstås, men den här handen då är så, jag tycker så barnsligt kul att försöka leka Abraham Laboriel. I tried to sound to be like, har ni hört om? Alltså, och sett honom, liksom. Nu vet du. Ja, det är så göj att leka i den. Ja, ja. You know, it's never too late to change. You know, goal is within your range. Better late than never. Let's
and don't you ever give up, my friend. Better late than never, I really do believe in a happy end. Better late than never. Listen now. Det här skrev jag för väldigt länge sedan, fast det är lite mer aktuell nu och fortfarande sant. Listen, my friend, if people say you're too old, don't you ever listen to what you're told. It's better late than never, that's the truth, whatever they say, my friend. It's better late than never, I really do believe in a happy end. Better late than never. Vi får nästan leka att det är en gitarrsolo, tror jag. Alltså, better late than never, don't wait forever. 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 Listen, my friend, there's somebody by your side, and it's waiting. But it's still up to you to decide. It's better late than never, he said, whosoever will call on me will be with me forever, share my joy and peace for eternity. Better late than never. Ja visst, visst gärna det. Det är en sång som man faktiskt synger hela året om. För det är, finns en metafor, alltså finns en bild. Något mer än bara bokstavlig sommar i den. Men då ska vi se, då tror jag ska sitta här men ha något pianolyd och så lite det och så. Ja. Den här texten kom till för att jag var med på ett litet bönemöte för många år sedan. Det var på 70-talet. Och så skulle vi be för en kvinna som var deprimert. Jag skriker vem hon var. Men jag husker det. Och att när vi bad, det var en ganska liten grupp, så var det någon som upplevde att han fick ord från Jesus, kan man säga, och si till henne. Och det var som den vackraste dikt. Jag kunde komma ihåg vissa ord efterpå. Och det var så här, sommaren är inte slut. För hon upplevde väl hopplöshet liksom. Sommaren är inte slut. Du kommer att få se de gröna bladen, de vita molnen, det är skyarna på norsk.
Och den blå himlen med nya ögon, nya ögon. Ögne säger man på norsk, va? För du är min, och så kom, du är min ögonsten. Du är min ögonstein. Ja. Och det är det som ligger till grund för texten här. Sen så när jag gjorde den, så det blev på engelsk, så vill jag ha några mer ord, och vad kan man lägga till detta? Jo, jag tänkte så här, visst det är Jesus som säger det, så vad vi än upplever av depression och komma ner djupt, så har han varit, han som vi ber till, har varit ännu längre ner. Detta är fullständigt unikt i den kristna tron. Och jag brukar ibland tänka, enten så är det den största önsketanken någon har tänkt, eller så är det bästa som finns. Och jag tror på det sista alternativet av hela mitt hjärta. Så vill jag säga att visst är någon här då, visst är någon som lytte, som är lite deprimerad eller har det extra svårt, så ser jag med väldigt stor frimodighet, jag är väldigt säker på det, att Gud älskar, han har inte några favoriter som man väljer ut, utan han älskar oss lika mycket allihop. Och då vill jag gärna synge sången lite extra för dig. Summer is not over. You'll feel it in your heart. Summer is not over. You'll have a brand new start. And after all your sorrows, and after all this time, you'll find what you have longed for. Love and peace of mind. Summer is not over. See a bright new sky. Summer is not over. You're the apple of my eye. You'll be looking at the green leaves, the white clouds in the summer is still here. You can wipe away your tears and you'll see it very clear. At the green leaves, the white clouds in the sky. You'll see the sunshine on the water, and you'll see it when the
ju med ett konstverk faktiskt. Och vissa, det nu kanske är ett fint tillfälle efter den här sången att visa det. Det var så att för några år sedan så hade vi en stor ska säga fest eller vad ska jag säga, eller högtid i Sverige, då vi firade att Sverige har varit ett kristet land i tusen år. Och så var det lite grann att det var millennieskifte och så. Och då var det en som hade gjort ett konstverk som blev visat där för första gången. Och det har jag med mig här och nu. Och visst man är konstnär så skulle man be om sina konstnärsbidrag. Och så ska man gå till någon sån här, ni vet, ja, för från staten och stötte och så. Och så visst man vilken konstform det är, så om man målar i olja eller bildhuggare och så. Då lägger man kanske bättre till när man fyller i att man jobbar med såna här pärlplattor. Som de ofta har på små barn, gör små, ni vet, grytunderlägg och så. Men det är just det som jag syns är så rörande med den här. Att det var en vuxen man som valde detta och gjorde något så helt annorledes. Han har ont i ryggen och han har jobbat i flera uker för att sammanställa den här. Och det tog jag. Och sen fick jag den. Så jag syns det är bland de finaste gaver som jag någonsin har fått. Nu har vi inte planerat, jag kan ju inte hålla upp hela här så, men jag ska försöka så ni ser så mycket som möjligt, men ni ser vad, vilket enormt, och visst är den flott? Ja. Så när den blev vist så gav de honom en applaus där i kyrkan, det var en stor kyrka, och då säger han till mig jättepå, det var första gången i mitt liv jag fick en applaus. Och jag tänkte, käre gode Gud, vad jag är bortskämd. Ja, ni förstår va? Men någonstans så finns det ett helt annat gudsperspektiv. Där det man är ingen märkvärdig om man råkar stå på en scen och spela. Eller vem man är, eller om man har... Ja, ni vet. Det finns ett helt annat perspektiv, ett gudsrikes perspektiv. Så han har inte förklarat exakt vad han menade, men han har ju gjort kors, det ser vi ju. Men vad jag tänkte, jag ser liksom detta på bilder på dig och mig. Vi är lika mycket värda varenda liten pärla. Vi är en pärla i Guds ögon. Vi är en öjenstein kan man säga. Och en pärla. Men vi har icke samma färger. Men samman kan vi bli ett väldigt vackert mönster. Så det är vad jag har tänkt. Och så har jag tänkt vidare. Så kan det komma något i vägen ifall det blir smutsigt här. Så ser man inte riktigt pärlan. Och det sker ting i livet då, blir beskadade och så då. Men då kommer Herren med sin förlåtelse. Ja. Och han har betalt det högsta priset någonsin, som någonsin har betalt. För att vi ska kunna bli tillgivna. Och då tar han som en vasker liksom med sin, ja ni vet. Och så kommer pärlan fram. Och Gud älskar, jag är helt övertygad om det, men han är en mästare på att upprätta, Och det, vad som än har skett och så finns det en upprättelse. Så, ja, den var fin. Nu skulle man ju låta den hänga här, men vi har inte planerat. Ja, ser du det? Var? På väggen. På väggen? Ja, men titta. Ja, men titta, där kan det ju hänga. Så fint. Okej. Okay. Ja, men jag... Ja, men så fint. Ja. Ja, jag fortsätter på, hur länge får jag hålla på, tör jag hålla på egentligen? Ja, okej. Okay. Ni är så snilla, ni sitter kvar allihop. Men ja, jag spörjer igen om det är någon som, det är lite göj att se vad som kommer om någon mer har någon önskare. Va? SOS, okej. Okay. Ja, det var så väldigt länge sedan jag spilte den. Facebook spör om gospel trend. Jaha, ja. Du blir du väldigt lej om, jag är lite osäker på den här SOS, men den är, det går bra att vara osäker. Ja, men den här gospelträningen är jag faktiskt också lite osäker på, men man kan ju inte, för den bygger väldigt mycket på gitarriffet. Och jag hade en spelning här om dagen, det var en sån här stugespelning. Och så jag, det savnas en gitarr, och då ser den för första, ja men jag kan spela det, och där står en gitarr. Och så gick han och hämtade den och så gör, men det finns inte någon sån idag va, som... Ja, va? Är det en gitarr? Ja, men är det någon som kan spela gospel train på det där riffet? Ja, jag får göra något av den i vart fall. Vi ska se här. Nej.
chorus i piano. Så där kör vi. Det blir till Abraham igen. Ja. Everybody get on board on the gospel train. Och så ska ni sjunga. Join us on the gospel train. Let's all get on board on the gospel train. Oh no. Join us on the gospel train. Come to the Lord. Nobody is ignored on the gospel train. Join us on the gospel train. Let's all get on board. Come to the Lord on the gospel train. We're going where the sun will shine, where we'll all have peace of mind, a land that will one day be yours and mine. But if our own little peak became our final star, then we might as well retire, 'cause we got to move up higher. We keep moving on to meet the dawn. We're moving on and our fear is gone. We're moving on because we got somebody that will help us find the way. Like the wind keeps on flowing, got to keep on going. We are moving on to meet the dawn. Moving on to meet the dawn. We're moving on until that day we're standing on that precious holy mount. Också en låt som bara skulle fade out. Moving on, moving on, moving on. Ja, jo. Är det här lilla solot som har spilt det där, så där på ett enda sted så spelar och så här. Akkurat bara det. Det minner faktiskt på en svensk kompositör som heter Willem Pettersson Berger. Och han i sin tur minner väldigt mycket på Grieg faktiskt. Alltså, jag vill bara säga det, jag älskar så, musik som Grieg har spilt. Jag menar komponerat. Fantastiskt vackert. Oj, så fint. Men vet du vad, de penaste melodierna som jag vet är ja, alltså den vem, jag bara spörde, vem har skrivit den här? Thank you.
Vem har skrivit den? Och ja, rätt. Många gånger faktiskt spurt en norsk publik och då säger de faktiskt Grieg. Men det är ju Ole Bull som var lite för Grieg. Ja, ja, det är flott. Jag älskar de här nordiska tongångarna. Och om jag får slänga in en låt som jag önskar själv mitt i alltihop så... Så var det så att... Så var det sån att... För många, många år sedan så fick jag faktiskt, för första gången i mitt liv så kom jag i en depression. Alltså jag visste bara vad det var teoretiskt, men nu kan jag kanske säga att jag förstår lite mer vad det var. Och det var när jag fick tinnitus. Så det var en skickligt tuff period. Och med många bad för mig och det blev mycket bättre. Och efter några månader så när jag första gången kände, nej men nu känns det likadant som förut att spilla igen. För det hade känts, jag kunde spilla men det var lite mekaniskt på någon konst. Men, och när det var tillbaks, då kom en sång. Och den har lite av kanske något sån här nordisk tone. Och jag kan fortälla att den är, jag har blivit översatt till samisk. Men jag kan inte synga den på samisk, jag ska nog inte. Men när jag spelar in den vill jag gärna ha med samisk. Och det kommer att vara jojk till Guds ära också. Och då tänker många jojk, när man säger ibland någon jojkar till Guds ära så tänker någon något pittoreskt som vi säger. Jag har inte det ordet på norsk. Ja, som lite, men när man har hört någon som jojkar till Guds ära, det är mäktigt. Det är flott alltså. Det är väldigt flott. Men i alla fall så heter den Jag blickar upp om kvällen. Ja, det var inte riktigt det lydet kanske. Jag hade faktiskt gitarr och strings när den kom till. Jag hade ett litet keyboard. Ja, jo, men det kan vi pröva. Så det lät ungefär när, så här när den kom till då. Fast den kom faktiskt till instrumentalt först och sen kom texten, så var det. Jag blickar upp om kvällen mot stjärnorna i skyn. Jag ser de blåa fjällen så vackra för min syn. Från nu till evighet, där finns en hemlighet, att vidden av hans kärlek ingen vet. Och glansen ifrån ljuset som strålar från hans hand, det når ut över jorden, välsignar varje land. Och måttet på den nåd som finns i hans förråd är vintersnön som faller och havets sand. Ska jag kunna tacka för allting som han gjort, för nåden som har öppnat till himmelen en port. Där vandrar jag en gång och sjunga skall en sång av tacksamhet i börjar kanske komma mot slutet. Men ska vi, jag spör en gång till om det är någon som önskar något. Får vi se. There are so many children. Jaha, ja. Ja, Cabbage Patch Kids. Ja. Ja, den är ovanlig faktiskt. Ja, men gärna det. Det var ju som hette de koldockor på norsk, eller kolungar sa man i Sverige. Men det var en docka
när man köpte dockan i förrättningen så skulle man skriva på adoptionspapper. Och där i fabriken så gick de med munskydd så att de inte dockorna skulle få infektioner. Så det var som en lek för vuxna på något sätt. Och det gick så långt som nästan slogs i affärerna om att få adoptera en sån här docka. Och jag tyckte att jag har inte skrivit så väldigt många, vad ska vi säga, satirer, men detta inbjöd på något sätt till att skriva något lite ironiskt om det. Så att det blev en liten, den är lite liksom skojig sång på ett. Jag sjöng den för en high school class i Tyskland faktiskt, var på NATO-bas, så det var amerikaner ändå. Och de bara skrattade åt det, för att den talar om alla fördelar med sån här dockor. Man behöver inte ordna en barnvakt, man stoppar in dem i en låda bara. Och så ser man ju lika glada ut när man kommer hem. Och ni vet alla, så man behöver inte byta ut kläder, de växer ju ingenting heller. Och ni vet så här. Men tanken, det fanns en allvarligare tanke med sången. Och det var en speciellt, en som heter en trummis som jag faktiskt träffade nå i december när jag var i USA igen. Men han var också amerikan, men han sa, oj, oj då. Ja, det var en väldigt allvar. Alltså, han reagerade helt annorledes. Men han hade förstått den här lite allvarliga undermeningen. Så vår dans ser vi på barn och så. Och jag tänker, i Amerika där de här var så populära, det är ju inte långt bort i Haiti som heter de fattigaste länderna i världen. Och jag var där en gång. Och då kom en mor fram till mig och spurte. Så då lekte jag med lilla barnet och en liten gutt, och vi gjorde det. Man har lite skoj, man har lite Donald kanske, fast det är på Haiti, vet de nästan inte vem Donald är, men... Och så kan man trycka på näsan. Och lite sånt då. Man har lite sådana tricks och vi skojade lite. Och så säger mamman, vill du ha honom? Jag tänkte, nej men, nej, det må ha varit skämt. Och så jag spurte dem, nej, hon kan ha menat allvar, hon kan vara så desperat i sin fattigdom. Hon vet ju ingenting om vem jag är. Jag kan ju bara vara en farlig person. Alltså hon visste inget. Så det finns en väldigt allvarlig underton i texten. Förstås. Också. Ja. Jag tror att jag tar något lyd här. Vi tar något sånt kanske. Nej. Vi tar... Ja. There are so many children, you can find them everywhere, that don't have a mom and daddy, living in despair. But to help them is not easy, 'cause the problem of today, that most of us are too busy to worry about adoption. But here's an option anyway. We get cabbage patch kids, they're a wonderful solution. Cabbage patch kids never wake you up at night. You don't have to feed them, just choose them when you need them, and put them in the closet when your schedule gets too tight. They're so neat and so handy, never grow out of their clothes, and you decide when it's time for hugging, and they never have a runny nose. They are never disobedient, never bother you at all, and their arrival is so expedient. What's better than a doll? Why don't you run down to the mall and get Cabbage Patch Kids? Give them your affection. Cabbage Patch Kids always smile and feel no pain. So buy one or borrow, if you turn it back tomorrow, it wouldn't feel the sorrow. You got everything to gain. Give them
your affection. Cabbage baskets never wake you up at night. You don't have to feed them, just use them when you need them, and put them in the closet when your schedule gets too tight. Ni vet att ett av de största, vanligaste spörsmålen som är från tvivlare och kanske även kristna och så, och väldigt många, det är det kallade teodicéproblemet. Om Gud är allsmäktig, varför är världen så vond? Och det är ingen lätt spörsmål, men kanske denna sång rör vi det på någon måte, för att vi kunde ju haft en robot, om vi hade byggt in en liten robot i den här Cabbage Patch Kids, så att när man känner att man vill ha ömhet så tar man sån lite remote control, och så kommer dockan och så, ge mig en kläm. Mm. Men det skulle inte kännas så speciellt. Men när ett barn kommer frivilligt för att det vill, ja, då rör det vid hjärtat. Och tänk, vi tänker Gud är en fantastisk matematiker som har skapat allt och så. Men tänk om även våra födelser är en avbild av han. Så det som vi känner när ett litet barn kommer och kärlek och så, en avbild av hvordan han känner. Och kanske var därför han skapade icke robotar. Han kunde ha gjort det. Men han tog en risk. Han tog risken att vi icke skulle komma till han. Och det var en smärta i han, och så vi lever i en värld som är väldigt fallen. Men han hade en plan. Och Guds son som har gett allt för oss och gett sitt liv, så vi får ta, vi kan bli tillgivna och förlåtna och få kunna veta att vi har evigt liv. Nu vill jag inte säga det för att pressa det på någon eller så, men jag delar bara hjärtat mitt, för det finns ingenting som betyder mer för mig än detta här. Det är bara så. Så jag skulle gärna avsluta då med en liten sång som, det är en stillsam visa det också. Men det är helt enkelt en kärlekssång till Jesus. Och det är en uppmuntran till oss och till dig och till mig, att vi kan ta en, även om vi har, ja, vi kan ta ett steg till och verkligen vara som är, som blir som små barn som vill komma och säga jag älskar dig. Jag älskar dig. Och så till varandra naturligtvis. Ja. Om det är okej så ber jag få avsluta med den. Och den heter Mitt hjärta tillhör dig. Mitt hjärta tillhör dig. Hur kan jag säga nej? Du vann mig med en enda blick. En frid så varm, så öm. Din friska glädjeström, den fyller liv som jag fick. Din sunnan vind når hit när marken lyser vit. Jag vet att det blir sommar igen. Jag vandrar genom år. Din kärlek, den består för evighet. Är du min vän?
Fast hoppet aldrig dör är silvertråden skör. Den brister och går av en gång. Ditt hjärta brast för mig. Hur kan jag tacka dig? Du är mitt liv. Du är min sång. När dagars mått är fyllt, när lågan blåses ut, det blir ändå en sommar till slut. Och när din stämma kallar mig och himlen öppnar sig, då ska jag ropa ut: jag älskar. Ett stort, stort tack. Tack. Nej, jag tar chansen. Jag kan egentligen spela hur länge som helst, men vi tar en till då. Kan jag ta en lite svängigare låt? Som, ja, det är en på temat skaparen, skapelsen, skapelsen, skapande och skaparen. Och det är, ja, och den, då ska vi se, då har vi ett lite annorledes lyd igen här. Ja. Nej, vänta, nu ska jag. Jo, nu ska jag se. Slap bass. Det finns liksom ingen kort grej att göra det på. Det kanske det gör, men. Ja. Men det här blir lite Abraham grej igen här och så. Och så lite. Ja. Är det okej om man skulle läsa en liten sammanfattning av texten på svensk? Jag önskar jag kunde göra på norsk, men... Och sen så spelar jag den. Ja. För även när den är väldigt svängig så är den, det finns det liksom en... Ja, ett allvar liksom i texten också. Det blir så här. Har du någonsin hört dånet av ett vattenfall? Eller vinden sjunga i en ensam tall? Har du haft små barn i knät? Hört deras glada skratt eller en koltrast sjunga in gryningen en juninatt. Kanske har du smakat på någon härlig frukt av sällsynt sort eller känt doften i en skog just när regnet dragit bort. Kanske har du gjort ett konstverk någon gång, dansat i glädje eller kommit på en sång. Gett dig hän och struntat i allt strikt. Kanske uttryckt dina känslor i en dikt. Tänk en gryning när solen bryter fram ur morgondiset. Visst är det som en fläkt av paradiset. Visst är det ljuvligt allt det sköna livet ger. Och ändå bara en försmak av något mycket mer. Och om din syn är svag, om du inte kan höra syrsans sång, så vet att allt blir upprättat en gång. Här är allt förgängligt och vi ser som i en spegel. Men min vän, du lever och du får hissa dina segel. Och det största, det är alla människor givet att få möta honom som är
själva livet. Have you heard the music of the ocean waves? Or the waters dripping inside a mighty cave? Have you had lovely little children in your lap? Or stretched out in a hammock for a nap? Maybe you floated in midair with a parachute? Or been munching on some great exotic fruit? Have you heard the singing of a nightingale? Or gone on board a boat and set a sail? Sometimes life resembles paradise, but there's more to come, you're in for a surprise. And it's something better, and all the good things life has shown make up a letter. And the author's not unknown. Something good is on the way. So much more than word can say. Sooner or later, you're gonna hear the call to know the one behind it all. Something better. Tumble in the snow, or sat down in summer and watched the sunset glow. Have you felt the springtime breeze blow through your hair, or seen the autumn wind toss the leaves around in the air? Have you seen wild animals roaming on the plains, or smell the fragrance of a forest after rain? Have you made a piece of art, found a melody, or expressed yourself in dance or poetry? You know through all the poems and the rhymes, there's something you can read between the lines. Something greater makes other things look small. Sooner or later, you're gonna hear the call to know the one behind it all. Here we see things darkly through a glass, a mere reflection, and they all pass. And if your senses are impaired in any way, you know it will be different one day. If your sight is deaf and your hearing's in discord, there comes a day when all will be restored. But here and now we can discover what life means, 'cause there's someone you will find behind the scenes. And it's someone greater than anyone you've known. You were not meant to live your life alone. Something good is on the way. So much more than word can say. Sooner or later, you're gonna hear the call to know the one beat behind it all. Something greater than other building life has shown make up a letter. And the authors that I know, something good is on the way. So much more than words can say. Sooner or later, he's so much greater. Sooner or later, you're going to hear his call and meet the one behind it all.
Ett stort tack. Tack för att ni kom. Tack. Now she's a slave to all your shame.